God eftermiddag, mina damer och herrar. Varmt välkomna till Teknikföredagen 2015 med temat Cash is Queen, den lönsamma mångfalden. Johan Sörström heter jag. Jag känner mig oerhört exalterad att ni har tagit er tid att vara med här i eftermiddag. Länken mellan mångfald och lönsamhet. Då kan vi konkurrera bättre, då kan vi sälja mer och då blir vi mer lönsamma. Du vill att både näringsliv och unga så att säga, söker sig till varandra. Både måste bryta mönster. Vi har en stor möjlighet i alla de människor som kommer till Sverige nu. Och en del kommer som flyktingar, de måste vi få in i arbetslivet. En del kommer som arbetskraftsinvandring. De borde vara relativt enkelt att få in i arbetslivet. Vi måste se till att det blir lättare att få sitt första jobb och lättare att byta jobb under resan så att man ständigt utvecklar sig. Mångfald är inte bara genusperspektivet, passet, ålder, utan det är så väldigt mycket annat. Det är sådana enkla saker som olika personligheter till exempel. Så att ett brett perspektiv på mångfald är viktigt i de här diskussionerna och frågorna. Och det har vi fått med oss idag. Grattis! Grattis! Hur känns det att vara här idag? Ja, otroligt kul. Det är en ynnest att få den här publiken till att börja med. Och det är frågor jag brinner för och vad ska man säga? De breda penseldragen behövs ju som en sorts grund för att komma ner till detaljerna, tycker jag. Man pratar ofta väldigt mycket om unga istället för med unga. Jag har blivit bemött jättepositivt och jag önskar att fler verksamheter framöver i Sverige gör som teknikföretagen gör, att man bjuder in till samtal. Det är kul för det känns som att folk lyssnar på mig och företag som har traditionellt sett haft problem med att rekrytera mångfald har nu insett värdet av det och vill verkligen förändra sig. Det handlar ju om att så många människor har fångat upp det här med mångfald då, för det är ju faktiskt så att vi behöver liksom fokusera på det i Sverige för att jobba med och få ut produkter från världsmarknaden. Då måste vi tänka mångfald och ta nytta av alla resurser.